Jättefint. Och nu kommer det tre stipendium här från huvudmannen, Hushållningssällskapet. Kronoberg, Kalmar, Blekinge län. Och de här stipendierna är för goda studieresultat. Och jag kallar fram tre stipendiater nu i tur och ordning här så att ni får komma fram här. Det första stipendiet går till Therese. Det andra stipendiet går till My. Och det tredje stipendiet går till Julia. En applåd till. Nu ska jag lämna över mikrofonen igen. Och nu är det Norra Mörö hushållsgille. Och det är Örjan Ivansson. Är välkommen fram. Mamma sa att vi kunde åka ner till mina släktingar i Skåne. Jag bara, ja, vad finns för den nummer? Jaha. Det är alltid trevligt att komma hit och dela ut stipendium. Särskilt till den här skolan som vi faktiskt har inom vårt gille, Norra Mörö här. Och stipendiet ska ju gå till en elev som bor inom gillet. Och i år går det till David Nilsson. Jag hoppas den kan bistå med lite gjutopp eller något annat. Nyttigt. Då har vi också ett annat gille här och det är Tjust härads hushållningsgille och vi har Björn Gunnarsson här. Ja, tack. Jag representerar idag inte bara Tjust utan också CV det här alltså hushållningsgille. Och ni vet naturligtvis att det är hushållningssällskapet som är huvudman för den här skolan och som driver den. Och ni vet också naturligtvis att det finns gillen, flera stycken, som hjälper till med det skolan och det med hushållssällskapet vill stå för. Sällskapet bildades för 199 år sedan. Och nu är det en sån här härlig dag som rektor sa när man släpper loss kedjorna. Men samtidigt är det också så att ni kommer att sakna varann. I nästa vecka redan kommer ni att sakna varann och kamratskapen som ni har haft er emellan. Jag har ett råd till er. Bli medlem i ett gille. Ni får det gratis i 1,5 år. Och där kan ni läsa om hur det är med skolan, vad som händer där, vad som händer med ettorna och tvåorna. Och kanske att ni själva någon gång också kommer med i något reportage. I den här tidningen som kommer ut 4-6 gånger om året. Men nu till stipendierna. Och först då Tjust. Herras hushållsgille som vill ge ett stipendium för goda studieresultat till Pontus. Och sedan är det Severe hushållsgille som vill dela ut stipendium för goda studieresultat till till tre stycken stipendiater. Och jag ber er komma fram allihopa. Det är Emil Gustafsson, Jonathan Karlsson och Johan Svensson. Jag vet att de pluggar som en
Sen har vi Stranda hushållsgille och jag lämnar mikrofonen till Bertil Karlsson. Välkommen Bertil. Ja, jag heter Bertil Karlsson, kommer då från Oskarshamn och är ordförande i Stranda hushållsgille. Och kanske lite pappa till att vi har ett stipendium från oss från och med nu. Jag tyckte när jag kom in att det här borde vi ju premiera våra ungdomar som går på våra skolor. Och med hjälp av rektorn här och lite resonemang så har vi kommit fram att för vårt hushållsgille, jag har även en annan som jag ska överräcka, så vill jag ha fram Erik Steyr. Sen har Hörnebörds hushållsgille också en stipendiat. Och om jag förstår det här rätt, det står Oskar S. Det måste vara Oskar Sell då, va? Tack så jättemycket alla hushållsgille för detta. Nu ska vi få...